Vargen har en särskild historia i Skandinavien. En berättelse om utrotning, återkomst och en fascinerande ekologi. I den här serien berättar vi om resultat från forskning och inventering av varg på den skandinaviska halvön. Vargar är sociala djur som lever i flockar. I Skandinavien är det oftast små familjegrupper som består av ett föräldrapar och deras valpar. Paret stannar i samma område så länge de lever. Om en av vargarna dör kan den andra antingen stanna kvar och vänta på en ny partner eller ge sig av till ett annat område för att hitta en ny partner och bilda ett nytt revir. Storleken på ett vargrevir kan variera mycket. Och gränserna kan förändras mellan åren. I Skandinavien är den genomsnittliga revirstorleken omkring 1000 kvadratkilometer. Det är ungefär 5 gånger större än Stockholms stad. Revirstorleken påverkas av geografiska faktorer som latitud och höjd över havet tillsammans med tillgången på föda. Till exempel blir vargarnas revir mindre i områden med hög täthet av rådjur. Vargarna parar sig i slutet av februari och valparna föds i slutet av april eller början av maj. Under de första veckorna hålls ungarna i lyan och får mjölk av varghonan. Varglyor kan se mycket olika ut, från en urgrävd håla i marken till ett hålrum under stora stenblock. I Skandinavien kan kullarna bestå av 1 till 10 valpar, men vanligast är 4 till 6. De flesta valpar lämnar sitt födelserevir när de är mellan 12 och 14 månader gamla. Oftast när en ny kull föds. Ungefär 1/5 av valparna stannar hos föräldrarna i upp till 2 år. Under sitt andra levnadsår börjar de flesta unga vargar söka efter ett eget revir och en partner. Hur långt de unga vargarna vandrar från sitt födelserevir till ett område där de etablerar ett eget varierar mycket. Ibland tar de över sitt födelserevir. Men de kan också vandra mer än 50 mil innan de etablerar ett eget revir. Tikarna vandrar oftast kortare sträckor än hanarna. En lång utvandring som vi känner till i Skandinavien gjordes av en vargtik kallad M0301. Den 6 december 2002 märktes hon med ett GPS-halsband i Gråfjällreviret i Norge. När hon var 13 månader lämnade hon sitt födelserevir för gott. 19 dagar senare visade positioner från hennes GPS-halsband att hon var vid gränsen mellan Norge och Sverige. Under de följande 4 månaderna fortsatte hon att vandra. Hon var på väg mot nordost när halsbandet tog sin sista position. Batteriet i halsbandet dog när hon befann sig ungefär 100 kilometer nordväst om Umeå. Nästan 1 år senare identifierades vargtiken i norra Finland, 10 kilometer från ryska gränsen. Hon hade hittat en partner och etablerat ett eget revir. Avståndet fågelvägen mellan hennes födelserevir och det nya reviret var över 100 mil. Efter rapporter om att 72 renar hade dödats av de 2 vargarna beslutade den finska förvaltningsmyndigheten att avliva henne och hennes partner för att förhindra ytterligare angrepp på ren. Varken vargar eller andra djur förstår sig på administrativa gränser. Ett förvaltningssystem som förhindrar att vargar etablerar revir i vissa områden påverkar också spridningen av individer mellan olika vargpopulationer. Det får konsekvenser för den genetiska strukturen hos hela populationen, vilket kommer att presenteras i nästa avsnitt. För att lära dig mer om den skandinaviska vargpopulationen, titta på alla avsnitt i serien. Om du vill fördjupa dig i ämnet så hittar du länkar till vetenskapliga artiklar och andra publikationer i beskrivningen.